Så, en till Britta, en till David och en till lilla gubben Alexander. Okej. Okej. Då kör vi. Hej och varmt välkomna till succéprogrammet Truman Show. Välkomna också Kanal 5s tittare. Det är möjligen måndag och klockan är möjligen 23. Eller så är ni på webben på Aftonbladet, så kan det vara. Välkommen hit igen David Sundin. Tackar, tackar. Och Britta Zackari. Tack. Britta Zackari. Fast man säger Britta. Man säger Britta. Ja. Jag ska säga det också. Det hon suktar efter fler Twitter-followers. Så följ Britta på Britta_Z om ni vill följa henne. Och du finns också med David Sundin i ett ord, va? Jajamän. Så. Och vi ser vem det blir mest fruktbart för. Ja, vi måste återkomma nästa vår vecka och se hur det har gått. Idag är det en speciell dag för vi har en stor gäst i mina ögon. En av de stora elefanterna kan man väl säga. Rent han historiskt. Hör ju vad du säger. Jag vet att han står här. Jag märkte det också här innan att han skrattade och vad som folk är mest. Ja. En sån som tar kaffe med halva i och sådär. Så jag vill ta in honom nu till en text som jag har skrivit. Är ni beredda på det? Mm. Då kör vi. Du är skådespelare. Du står på scen och finns på den vita duken. Det första jag alltid slås av med dig är att du har så vacker röst. Du har ett sätt att suga på ditt språk som om alla ord smakar gott. Som människa tycks du en smula onåbar. Det finns en förunderlig aura av aristokrati över dig. Något dandylikt och elegant. Du är så ung, men ändå den sista i din klassiska sort. Numera sällsynt som gammal skrivstil. Du är oerhört begåvad. Du är utsökt. Välkommen Johan Rabeus. Nej, ja, det här är Britta och det här är David. Koppla in dig nu omedelbart så att vi hör vad du säger. Tyckte du att det var rättvis beskrivning av dig? Det var ju väldigt smickrande och märkligt. Ja, men det var också sant in i minsta detalj. Jag tänkte på det häromdagen. När man ser svensk film, och håll med mig nu panel, då blir man alltid börja lite nervös. För man blir så här, hur ska det här gå nu för Samuel Fröler eller för Jakob Eklund? För man vet att det kan halta lite skådespelare. Men när man då ser att det är du där, då blir man lite lugn. För man vet att det här kommer bli bra till slut. Herregud, vilken komplimang. Nej, men håll lite med om det. Alltså, det blir aldrig... Ja, det blir lite tryggt. Ja, det blir tryggt. Och jag menar inte att du alltid är superb, Johan. Det var inte det jag menade. Men... Det var en komplimang. Det är en otroligt hög lägsta nivå som gör att man som tittare inte behöver vara så rädd när man tittar. Äsch. Håller du inte med om det? Nej, men det kan inte jag säga. Det var ju jättekul att du tycker det. Men det är intressant det där att jag är en sista, vad sa du? Som gammal skrivstil. Vad fan? Men det känns ju som att du möjligen skulle kunna komma punktera. Från... Förlåt. Det var så här, du skulle kunna komma från 1800-talet nästan i ditt sätt att vara. För det här, alltså, förstår du vad jag menar? Ja, jo, jag förstår vad du menar, men vad det har med mig att göra, det vet jag fan. Men man är väl, det är klart att man är väl präglad av om man kommer ifrån bakgrund och allting sånt där. Jag kan tänka mig att... Jo, och sen naturligtvis liksom, kan jag tro att hela den där Dramatentiden som jag hade liksom början på 80-talet när jag började, att det där har smittat av sig på något sätt. Kan jag tänka. Men är du med? Och sen tror jag att jag har att göra med teater också, va? Att jag är liksom väldigt teateraktör. Och ska du höras och synas på en scen så... det måste vara karaktär och relief på det du gör. Jag tänker kanske att det är så, att det där kan ha präglat. Men det talade vi också om innan sändningen här med Britta som mumlade ledsamt för sig själv att man skulle vilja ha den rösten. Tala mer med magen, sa du. Är det du gör? Magstöd känns det som. Alltså lite så här klarare
För jag blir alltid, jag har tänkt på att jag blir ofta avbruten. Jag vet inte om det liksom är något sådant sätt. Någon har lite i mitt mer sätt. Men typ på jobbet, jag bara, vad tänker ni om? Och sen så bara, ja, så bara, ja, exakt. Och då tänker jag så här, tänk, när du kommer in, du har sån pondus. Och jag fattar så här, och du sa också att han har vacker röst. Mm. Det är liksom vacker kanske, men du, det är liksom något mer som kommer liksom från, jo, men en resonanslåda. Det är väl säkert teater. Blir du avbruten världen någonsin? Ja, men jag har lärt mig en sak, det är bara att skrika högre. Jag har jobbat med Kim Andersson, ni vet, med henne är det så just på scenen att och vi träffades innan och spelade med varandra innan jag kom till Dramaten i början på 80-talet. Men hon är exceptionellt på det sättet. Vem avbryter vem? Ja, alltså hon avbryter, det hennes liksom grundläge. Och enda sättet att tackla henne, det är att stå fullständigt tyst eller skrika. Mm. Gud, vad jobbigt. Ja. Det finns ju många sådär, filmer som du har varit med om som man minns tydligt. Den som jag minns bäst av alla är ju Ondskan. Okay. Och det är jag nog inte ensam om. Jag kan tänka mig att du får många. Alltså på stan kommer folk fram och... Ja, jo. Eller, varför jag får ju mycket sådana där rollförslag också på den där typen av karaktär. Ja, du får spela svin allt oftare. Jag får spela svin, ja. Och det är liksom en dubbel historia, kan jag tycka. Men vadå, du tänker så här att, beror det på att jag är ett svin? Ja, är det är precis så jag tänker. Jag tänker det, utstrålar jag det. Ja. Därför tycker jag den här presentationen idag på ett sätt, det var ju väldigt trevligt. Ja, bra. Någonting annat. Men hämtar man från sig själv i svinighet, om vi ska vara uppriktiga? Är det så här, när var jag ett svin just då? Nej, men då? Det har du ju rätt i. Alltså, jag har smak för det. Jag tycker det är kul, ja. Helt enkelt. Jag menar, jag tror att jag tar väldigt mycket ur bakgrunden och min barndom och sådär, va. Mm. Jag har träffat rätt många sådana halvfascistiska typer i mina dagar. Jag har smak för det. Jag tycker att det är rätt kul att spela sådana karaktärer, kanske. Det är kanske därför jag också blir så tagen av den rollen som du spelar. För jag har också haft den typen av karaktärer i min uppväxt. Och det, ja, finns ju då en scen, den klassiska scenen, när barnet kommer hem till dig och Maria Rickardsson. Ja, förlåt. Och det blir obehagligt. Och det är nämligen så att jag och Kalle, min brorsa, varje gång som vi får in potatis på en krogen, då säger vi, pommes de chaise, på exakt samma sätt som en blinkning, en hommage till dig utan att du ens vet om det. Och vi ska se på den scenen, för den är fantastisk, tycker jag, i all sin vidrighet. Varsågod, Rabius i Ondskan. Tänk att du vann skolmästerskapen. I simning. Men du, lilla vännen, det är väl för fan inte det vi talar om, är det det? Har du någon förklaring? Jag vill inte vara springpojk åt några fjärde ringare. Alltså, det vill du inte? Mm-hmm. Vad vill du vara? Fred. Va? I fred. I fred? Du vill vara i fred, så du tycker att din mamma ska sälja av sitt arvegods för att du ska få vara i fred, är det så du menar? Nej. Det är inte så du menar. Men hur fan menar du då? Jag förstår ingenting. Je ne comprends rien, moi. Hur många vill du ha, Erik? Tack ska du ha. Titta, det ser jättefint ut. Pommes de chaise, härligt. Och Erik, du vet, när jag inte förstår någonting, då måste vi talas vid efter middagen, eller hur? Vad ska vi göra? Ja, man blir ju nästan illa berörd av det på något sätt. Vi är illa berörd nu. Ja, men det är så jävla... Jag förstår inte, jag tycker att alla sitter och skrattar. Ja, men vi satt faktiskt och skrattade. Men du skrattaste är ju att det här att hoppa ifrån att vara jättehemskt, men sen att det blir lite och har lite, verka glad, men det är jättejobbigt bakom liksom. Men var kommer det här ifrån? Är det här ett minne från din barndom? Eller från din, för någonting som har hänt dig? För det här känns som att det är så jävla sant på något sätt, den karaktären är så sann, känns det som. Jag kan inte säga att jag har varit med om just det där, men jag har mött den där typen av liksom skruvade karaktärer. Inne i hans själ så snurrar det. Alltså han är helt ute och far. Han är helt vansinnig i huvudet liksom. Berätta om livet på Dramaten. Är det sådär, alltså, vad generellt, är det så galet som det tycks vara på utsidan? Verkar det galet? Ja, men det verkar ju vara dels alla bråken som man får läsa om ibland. Dels så är alla antingen superpackade eller höga på annat.
Och sen så är det ju, ja men det är, och man har hört historier om att en gång i veckan går alla upp på taket och röker gräs, som man har hört. Ja, men också det som med vaktmästarna, alla förbrödas där på taket. Och såklart, så massor med sex trakasserier, historier om det och så. Det verkar ju vara en kokande arbetsplats på massor sätt. Ja, men är det inte en myt som liksom media uppehåller? Man vill ha det så på något vis. Ja. Någonstans ska det liksom pågå vansinne. Det måste finnas någonstans. Ja. I vårt välordnade land, och då är väl Dramaten bara att det finns liksom på något sätt. Men, men är det så galet som det tycks vara? Det finns spår av det i alla fall. Har du någon gång känt så här? Jo, men det är klart att det finns spår. Det finns en del galenskaper liksom. Stämmer det att ni ses och röker gräs på taket? Ja, det är en gammal tradition. Den är ända sedan Jarl Kulles tid faktiskt. Det var han som initierade det. Han initierade det, han var som flower power. Får vi följa med nästa gång? Ja, vi ska se vad vi kan göra. Vi måste återvända lite till din röst. Ja. Jag tycker ju din röst är väldigt speciell och så. Funderar du i de termerna? Njuter du av dig själv när du pratar? Jag tycker det är kul att göra ljudböcker, säger jag då. Nej, men för jag har precis setat och gjort det. Alltså... Men att gå runt med en sån här röst, det är ändå liksom en grej att ha med sig alltid. Det måste vara fantastiskt att kunna ha den i bagaget. Boka taxi eller boka bord på restaurang. Ja. Hej, Johan. Det är väldigt bra att ha den rösten. Ja. Använder du dig av ditt namn sådär, när du bokar någonting? Hej, Johan Rabius, säger du lite övertydligt för att absolut få... Absolut inte. Inte? Jag är en ödmjuk människa. Men du bara säger vad du heter, det har du aldrig att säga. Ja, det har, men du får ju låta som jag gör någon poäng av det, liksom att de ska... Nej. Nej, för jag, ibland så kan det hända att jag gör det. För jag, ska man säga det, eftersom Alex Schulman, det är två S där, Alex Schulman, ja. Då gör jag ibland en paus. Jag säger Alex, paus Schulman, så att de verkligen ska förstå vem det är de har att göra med. När det handlar om att, nu gör jag bort mig lite grann, märker jag. Jag kanske inte skulle ha sagt något alls. Men om det handlar om att man ska... Har du någon effekt, tycker du då? Alltså, ja, det funkar ju. Det funkar. Så ibland när man ska boka ett bord på en restaurang som är full till exempel. Så om du säger Alex Schulman, då är du rädd att de inte ska haja? Nej, men riskera att de inte uppfattar det. Hur lång kan pausen vara som längst? En och en halv sekund kanske. Så här, hej, jag heter Alex. Det där känner jag igen, absolut. Att man testar, men det är just det som gör att jag avhåller mig, tror jag, från att göra någon poäng av det. Sådär. Jag tänkte i alla fall testa det. Jag vet inte om du vill, jag hoppas att du vill vara med på det. Men den här rösten, du kan ju besjäla allt, det är min tes. Okay. Skulle du kunna besjäla en torr nyhetstext? Skulle vi kunna prova det om du får ett manus? Det är väldigt, väldigt kort, 3-4 rader. Okay. Som handlar om Dr. Åsa. Och det här är en text som innehåller en liten ingress och sen ett citat. Det vill säga, du måste då ikläda dig rollen som Dr. Åsa. Mm. Som ju är förtvivlad i det att alltså du måste tänka dig, om jag får ge dig lite regi då. Absolut. Din man är misstänkt för mordbrand. Mm. Du vet varken ut eller in. Är han skyldig eller inte? Mm. Du förstår inte. Men du är rädd. Du är oroad och rädd. Jag tror att jag förstår. Mm. Och det här är då ingressen där och sen så här nere. Den är inte så lång som du märker. För bara några veckor sedan var hon en av landets mest omtyckta tv-personligheter. Idag är hennes liv ett helvete på jorden. Dr. Åsa sambo har häktats misstänkt för mordbrand, och frågan alla ställer sig är: tror Åsa att han är skyldig eller oskyldig? Jag vill titta honom i ögonen och prata med honom. Men jag vet ju att han är en rationell människa. Han är en tänkande varelse. Han är ingen brottsling, men jag är rädd. Jag är väldigt mycket rädd, säger Åsa. Bravo. Oh, gud, det var ju fantastiskt. Det här borde vara ett nyhetsprogram på radio eller tv, att man fick nyheterna på det här sättet med folk som bara med all kraft, automatiska nyheter som lever sig in och för full för försök förmedla. Mm. Det var fantastiskt bra jobbat, Johan. Ja, var fint. Tack för det. Över till någonting helt annat. Jag skulle vilja prata lite om överklass. Skulle du säga, och det här märkte jag att det blev lite fel. Det skevade lite i din intervju med, vad heter han då? På Leningård, ja. Han är...
Ja, men då så stod så här, är det något var det någonting jag var med i som jag bara ingen koll. Jo, men du var med i en intervju där som gick helt åt helvete och jag det började krypa i mig. Vad var det som gick åt helvete? Jo, Johan det som gick fel var så här, hur är det med er i överklassen? Och då märkte jag att du blev så här lite så här, men vet du så här, och då tänkte jag så här, Johan kanske inte vill liksom säga att han är en överklass liksom person. Och det kan jag förstå också, för det är väl, och det är också så här daterat någonstans. Ja, verkligen. Eller hur? Absolut. Men du känner i alla fall till den världen en aning, eller hur? Och jag ska bara då kort dröja vid det. Jag har ju enorma överklasskomplex i det att jag själv kommer från Farsta, en förort utanför Stockholm. Du vet var det ligger, Johan. Där har du aldrig varit, va? Med dina sandaletter. Jag skojar där. Men du märker ju stingsliga grejer. Jag märkte det. När du kommer in på det här. Vad det här är för känsliga grejer. För att vadå överklass, vad fan? Jag kommer ifrån någonting som absolut... Man kan sätta liksom etiketten överklass på. Men jag är ju inte det. Nej. Jag är en stackars aktör. Jag försörjer mig själv. Alltså, ja. Vad fan... Jag lever inget överklassliv. Det som du i alla fall har fått med dig är ju god uppfostran och du kan ju alla de här koderna, beteendekoderna och ja. Sånt som man ju ska kunna för att röra sig i de fina salongerna. Du skulle kunna äta middag med kungen och drottningen och ingen skulle tycka att du har gjort ett enda fel efter 2 timmar, eller hur? Nej, då skulle inte tycka att jag gjort ett enda fel. Nej, men jag förstår vad du menar. Ja. Nej, men alltså det är klart att det finns koder och det, sånt gör det ju. Men ja, visst, okej. Okay. Det är i alla fall grundförutsättningen. Ja. Jag tänker på detta. Jag var själv på en jakt här om veckan. Jag är ju inte en del av detta alls. Men så var jag då bjuden via min fru då som är lite mer... Hon är inte heller överklass, men hon rör sig i de kretsarna. Ja. Då blev jag bjuden på jakt nere i Skåne på ett stort slott där. Mm. Och det var ju speciellt spännande. Dagen efter så var det då frukost och sådär. Och jag var uppe... Vem var det då, hos? Ja, men jag ska kanske inte berätta det. Jag fick så lust. Man får ju aldrig skvallra om de här människorna heller. Då blir de ju vansinniga, har jag förstått nu. Ja. Men, i efterhand ja. De tittar nog inte på jag det här programmet. Nej, exakt. Mm. Jag sitter där nere i frukostmatsalen. Först av alla... 07.00 på morgonen med min dotter för att vi har med oss barn allihopa. Jag sitter ensam och äter och så här, det är uppdukat en buffé som någon husa har tagit fram och så där. Okay. Ja, och sen så kommer då nästa gäst ner, den första gästen kommer ner, en stor man som är extremt adlig och äger ett slott och så där. Och jag har ju respekt för honom bara för att jag vet om allt det här. Han kommer med sin dotter. De lyssnar du verkar ju Jag lyssnar förlåt. Ja, men du verkar Nej, men jag tittar ner, jag gör så. Ja. Jag lyssnar jättenoga. Han kommer ner tjock. Med sin dotter, inte tjock, mer stor liksom andligt och sådär. Ja. Och han kommer ner med sin dotter och står så ner. Vi pratar som är hövligt, jag är ganska rädd och sådär. För jag vill alltid ha med min fru där, för då blir jag trygg i det. Men nu är jag ensam, hur som helst. Och då så äter jag lite grann och då så läser han tidningen och så säger han så här, men Alex, du måste ju äta upp hela ditt bröd där. Och då ser jag ner på mitt bröd och då ser jag att jag har lämnat kanter där på brödet. Han säger åt mig. Alex, du måste äta upp alltihopa. Och då blev jag så först och förfärad. Så blev jag så här, men han har väl rätt i det. Så jag började så här, stoppa med munnen full med bröd. Och då tittade han upp igen och så jag sa till Alice, min dotter, som sitter åt bordet. Alltså jag trodde då att han sa till mig, Alex, äter upp allt bröd. Och så stoppade jag munnen full. Men du sa till Alice. Han sa till Alice, sin dotter. Så där sitter jag med munnen full av bröd för att han har sagt åt mig. Att man lämnar inte brödet. Ja. Och det tyckte jag var en rätt fin bild på mitt överklasskomplex. Ja, eller hur? Att jag har så mycket komplex för det där. Så jag tänkte, och jag har då haft du en del... Du satt i någon sorts terror när du var där. Verkligen. Ja. Det finns då en del rent beteendekodsmässigt, eftersom du kan detta, olika saker som man kan tänka på och som jag också har haft en bråk med min fru om. Jag tänkte att jag kunde få höra din input om det. Och det, då vill jag inte säga att du är överklass, utan bara att du kan världen. Bli facit så att du kan gå hem och säga jag har rätt, du har fel. Rabius sa nu till mig sådär. Okay. Ja, okej. Okay. Jag och Amanda, vi ska ha en middagsbjudning. Mm. Gästerna kommer hem och då så ser jag att de går in med skor. Då säger jag ursäkta, skulle du kunna ta av i skorna? Ja. Nej, det går inte. Det går inte? Nej, det går inte. Man måste ha på sig skorna inne. Ja, man tar inte av sig skorna. Amanda säger att man ska ha på sig skorna inne när man har en sån där. Alla har på sig skorna inne. Ja, men du har väl inte det när du ligger kollar på tv-soffan? Nej, inte just på tv. Men jag tar inte av mig skorna varje gång jag kommer hem. Gör du det?
Det är klart alltså, jag gör. Men Johan, är du galen? I Sverige gör det. Gör du det? Det är klart. Absolut. Så fort du kommer hem tar du av dig skorna. Ja, innanför dörren där man tar av sig skorna. I hallen. Det är därför vi liksom har en skohylla i hallen. Du är avskärmad. Johan, du vet ingenting om världen. Om man har lite i sin skohylla och lite där man hänger jackan och sådär. Så sparkar man av sig. Det beror på hur mycket man är. Skita ner. Okay. Nästa. Ja. Vi kommer in, vi sätter oss ner, vi äter då en middag och sen så tar de fram rökdonen. Mm. Och då säger jag så här, ursäkta, röker, det gör vi under fläkten. Säger jag. Ja. Och då säger Amanda, nej älskling, det gör vi inte, här röker vi. Och då tar de fram en askkopp och då blir jag så här konfys. Ja. Vad säger du? Nej, men det vet jag inte om det finns någon kod. Jag vet inte vad jag ska säga om det. På middag, du har en bjudning hemma. Ja. Röker ni under fläkten eller röker ni runt bordet? Eftermiddagen. Nej, under fläkten? Nej, men ut på balkongen går ju folk numera. Ja, så ser du väl. Ja. Men vem har rätt här? Du måste veta vad som är. Någon jävla överklasslåda. Men alla fan, man röker vad fan man vill. Alla här är inte överklassat. Man röker vad man vill. Ja, nej, men så är det ju inte längre. Alltså, så är det inte. Men det är ju inte en... Camilla säger ifrån alltså, sen. Det är ju röksåga och inte klassfråga. Ser du som Ribbing? Magdalena Ribbing? Alltså, du är inte... Ja, okay, förstår du? Ja, alltså, det handlar inte alls om någon överklass alltså här. Ribbing, Rabeus. Ja. Okej. Okay. Sen i alla fall under middagen, och det här fick jag veta efter middagen, då sa Amanda till mig att så här borde du inte göra. Det jag gör då är att jag tar kniv och gaffel och sen så skär jag upp maten med kniven. Sen lägger jag undan kniven och så äter jag med gaffeln med höger hand. Nej, det ska man inte göra. Man ska... Jag tycker det här är väldigt underhållande, för jag tänker sig ni har det där hemma. Ja, men förlåt. Ja. Ja. Nej, säger Amanda. Det du ska göra är att du ska hela tiden ha kniven i höger hand och gaffeln i vänster, så ska du hålla på så här. Och så ju högre upp på besticken du håller, desto bättre är det. Ju längre ner, desto sämre är det. Du ska helst ska du bara hålla på topparna och du ska bara stå och dutta lite grann så här. Men vad håller du nere vid maten, eller? Nej, så är det flottigt. Som att det är en jävla blyertspens. Jag tror inte att du tycker det här är så kort. Vem har rätt? Jag eller Amanda? Du ska göra som du har rätt. Gör som du vill, vad fan. Ja, liksom. Ja. Det är bara dumheter. Allt det där är ju bara tråkigheter som man kan bortse ifrån. Ja. Det vore kul om du kom på middagen en gång. Så kunde säger din fru till dig liksom att men så här kan du inte göra, du måste tänka på det och det. Eller är det någonting du hittar på? Nej, jag hittar inte på. Nu, jag säger, alltså, så hård är hon ju inte. Men där måste jag komma ihåg en gång när jag gick ner i... Vi bodde på hotell och så gick jag ner i... Så ska vi äta frukost. Jag tänkte att vi är ändå inomhus. Och då går jag ner i strumplästen. Ja. Och då så sa hon att det där gör vi inte. Utan vi tar på skorna när vi går ner till hotellfrukosten. Och då säger jag, men varför det? Vi är ju inomhus. Ja. Exakt. Johan? Ja. Nej, men jag tycker du gjorde rätt. Det är helt rätt. Jag är för, i det fall så åker skorna av. Och Johan Rabeus skulle ha gått ner naken. Jag hellre det. Vad jag gör som den vill. Följer du populärkultur som till exempel Idol eller Talang eller de här stora programmen på TV4? Hur ser det ut för dig? Det är spridda skurar när det gäller det där, får jag säga. Jag fastnar för något. Alltså, det är sådär, när jag får Camilla till att vi har liksom middag hemma, mysmiddag. Vilket inte sker tillräckligt ofta. Och när det väl sker så sitter man framför burken. Så då kan det väl hända att jag kollar på grejer. Men jag hänger ju inte med i det. Men det du, Camilla, är det din fru? Eller är ni gifta eller ni inte? Nej, det är inte. Nej. Men kan det vara så att ni säger, och ikväll så kommer ju Lyckan i LA på trean. Den får vi inte missa. Nej, men på spår. Melodifestivalen håller ju Camilla stenhård koll på. Ja. Så hon bänkar sig, men hon, det är ju rent professionellt liksom. Mm. För hon är stylist eller vad man säger, det är lite mer hon gör, ja, just det. Och gör kläder och hade gjort kläder till flera av dem som var med där. Mm. Sådär. Så det kollade vi ju på det. Så det hängde jag, det var det sista som jag... Det jag nu tänkte på i alla fall är ju att det här är då den årtid på året då engelska Talang rullas ut. Och det är nu vi då får lära känna de här nya... Susan Boyle och Paul Potts och sådär. Mm. Nu är det då, för bara några dagar sedan så kom då det man tror är årets superstjärna i Talang. Har ni sett honom? Han heter Jonathan och han sjunger en duett med
en tjej som heter Charlotte. De är 17 år gamla. Jag tänkte, vi skulle då avgöra, kommer det här, är det här Susan Boyle-nivå på detta? Mm. Eller kommer han vara bortglömd om två veckor? Vi tar en titt på. Då vill jag höra. Vad tycker ni? Vad tycker Johan? Jo, imponerande tycker jag. Är det inte den här dubbelheten mellan att man tror att han är, inte har det i sig? Ja, och sen kommer leveransen. Ja, nej, Blev du rörd? Berörande. Ja, jag skulle säga det. Jag tycker det är rörande. Verkligen. Men de gör ju lite, de vill ju få den där effekten. Hade han haft smoking eller vad de nu har, en operasångare, så hade man väl, och håret i en tofs kanske, så hade man kanske sett det komma på ett annat sätt. Nu har han en bandtisha och någon kofta och gympabrallor. Så tror man att det blir något pajet liksom. Det var det som var, det är det som är grejen, hela dramaturgin bygger ju på det. Det var det som var så bra med Pol Potts ojämna tänder. Det känns ju väldigt Pol Potts. Ja. Och sen så fixar han ju sina tänder och då blev det inte alls lika intressant längre när han fick sin framgång. Men vad lär man sig sjunga så där när man är 17 bast? Alltså går han liksom på opera high school? 17. Du kommer från överklass du. Du som är facit nere. Vadå? Det är Umeå. Man pratar så sjuk. Ja, är det så? Ja. Eller jag kommer faktiskt från Ytterboda som ligger utanför Umeå. Så det är du kan du Umeå? Nej, jag är lumpen. Jag var på turné. Vi var ute med en girig och då var vi. Det här måste ni prata mer om sen efter inspelningen. Jag måste bara vandra vidare. Vi ska prata om det på balkongen när på Dramaten. Ja, det är så bra. Det är så, vi har tidigare i programmet Showmanshow pratat om de olika tics man kan hålla sig med när man är framför en kamera eller på scenen till exempel. Jag har själv fått kritik dels för att jag skakar mycket med mina manuskort och för att jag ibland masserar den här knappen som om det vore en bröstvårta. Det gör jag väldigt ofta när jag pratar med folk här och folk tycker att det är lite äckligt när de ser detta. Jag vill gärna prata med dig Johan om tics, för jag kan tänka mig att alla människor har ju det. Ja. Jag vill först att ni ska titta på Veckans brott, ni vet Leif GW Perssons program på SVT, den kvinnliga programledaren. Titta på hennes händer varje gång som hon säger hej och välkommen, så gör hon alltid någonting som ser ut att vara samma sak. Varsågod. Hej och välkomna till kvällens avsnitt av Veckans brott. Varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Veckans brott. Hej och välkomna till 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 säsongens sista Veckans brott. Varje gång gör hon alltid samma sak. En liten ryckning, så det är sen som en reflex. Det är så snabbt. Jag fattar inte hur någon kan ens lägga märke till. Vänta här nu, gjorde hon inte så där i förra veckan också? Och sen började nysta bland programmen och se att, jo då. Jag tyckte det var väldigt intressant. Jag tänkte på det här, så fick jag tips från Ulf Malmros, filmregissören, som du kanske har jobbat med en gång. Nej. Som sa, lägg märke till detta, att han alltid gör så här. Och när jag då tittade igenom programmet så hörde jag också ett kroppsljud. Märkte det här? Alltså det var inte GV som bara... Märkliga kroppsljud. Han bara sitter såhär, oj, säger han. Vi kollar på det igen. Varsågod. Hej och välkomna till Veckans brott. Jag beundrar honom, jag tycker han är så bra! Men du borde ju, vem var det som var det du som sa att Rebeus borde ju spela honom bra? Spela Leif GW? Ja men alltså, det känns som att du har det. Imitera. Jag gillar det där. Fan vad gillar jag. Ja, men det där är... Man kommer till en punkt i livet där det bara blir... Ja, men det undrar jag också. Är det ångest det där? Är det livsångest? Dödsångest? Alltså, är det något existentiellt som hamrar på honom? Kan man fundera över? Jag tycker han... Jag minns när min... Markerar sitt revir. Han finns. Jag är här. Hur ser du på... Han är jävligt snäll. Eller vad ska jag säga? Eller han är... Jag tycker han är en sån god kraft. Ja. Jag tycker han är så jävlar helskott. Han sprider någon sorts konstruktiv, god, kärleksfull stämning. Så tycker jag han är. Mm. Jag måste säga det. Ja. Jag tycker han är för jävla intressant.
Men gud, vilken hyllning till Leif G.W. Persson. Ja, nej, men han är... Jag tycker, just när man sitter och kollar på burken, liksom, så, det finns ju en mening när jag ser honom, tycker jag. För att han har någonting att berätta. Det händer någonting, liksom, tycker jag, som är bra. Kanske. Har du några liknande tics för dig som damen här? Helvete, det har jag säkert. Men har du tänkt på det? Men jag har ingen koll på vad jag skulle ha för... Jo, jag blir anklagad ibland. Du hör hur man ser på det. Men att jag harklar mig. Jag vill köra sånt där. Jag har ingenting annat för mig så kör jag en harkling, säger folk. Jaha, som en del av din presentation. Som en del av din karaktär. Ja, det blir väl så liksom. Vi ska dröja en sekund vid utbrott. Det var ju nämligen så att Robert Aschberg, han har ju ett nyhetsprogram, eller ett debattprogram kan man säga, på Radio 1. Har ni hört det? Där han bjuder in gäster och tar in telefonare. Och så gick telefonen sönder för honom här om veckan. Och då blev han ju helt vansinnig. Vi ska lyssna på hur det lät när telefonen för femte dagen i rad pajade. Varsågod. Här har man en jävla radiostation där det ska ringas. Och så funkar inte förbannade telefonen. Jag blir så arg på det här. Det är otroligt. Hur kan man mäcka in sånt här skit som står här? Och så är det då, man säger till folk att det är ingenting händer med det här skiten. Ingenting händer! Jag ber, lyssna nu ni som är ansvariga för det. Se till att något skit händer någon gång så det blir bättre. Jag orkar inte hålla på och knulla med de här jävla grejerna som inte funkar. Ordo, jag visar. När fick du ett sånt utbrott senast? Visst händer det. Jo, ja, det fick jag väl när jag närmade mig premiären på Gregorius. Då hade jag något sån där megautbrott faktiskt. Mot vem då? Ja, men mot hela allting. Någon som råkar gå förbi bara. Nej, men jag hade väl det över att jag kände att det inte funkade som jag hade tänkt mig. Och det såg inte ut som jag hade tyckt. Och, det är väldigt mycket nervositet. Det är klart. Också. Men stackars de som är utsatts för det. Det måste ju vara förlamande någonstans. Jag ber om ursäkt. Det är en del, Alex, det är en del av ibland. Ja, där kan man ju säga, apropå när vi talar om att vara gammeldags eller vad det är för någonting, att där har jag, alltså alla de där gamla aktörerna som jag växte upp med eller som jag jobbade med då på 80-talet, det var ju väldigt mycket sånt, känslor och utbrott och stora, man skrek mycket och det lät som fan och sådär. Jag tycker inte det är så farligt. Jag tycker att det är en del av liksom arbetsmiljön. Jag tycker det är egentligen jävligt bra. Sen finns det naturligtvis gränser. Det säger jag ingenting om. Men alltså, man ska inte vara så jävla rädd för... För det där tycker inte jag var så jävla farligt. Eller ja, det är klart. Men jag menar... Men du har gått högre än så kan man säga. Ja, du har det. Gud vad intressant, man skulle vilja ha det på band. Så här, varsågod, här är Johan på en ljudtekniker på Stadsteatern. Så här lät det igår kväll. Det som i alla fall ville säga som var ett tecken i tiden någonstans, det är ju att man skojar ju alltid. När man hittar såna här klipp så skojas det numera mycket på internet, det vet ju du, David. Där man då använder ett material här till att blanda ihop det med ett annat material. Och nu har då någon person gjort den här ljudbiten, har lagt in den i Björn Ranelids Mirakel. Förstår ni? Ja. Och då så blir det ganska kul, tyckte jag. Vi tar en titt. Så här så ser det ut på nätet just nu. Telefonen. Vi får inte fram några telefonlinjer nu. Jag blir så arg på det här. Förbannade telefonen. Det är otroligt. Hur kan man mäcka in sånt här skit som står här? Jag blir otroligt jävla arg på det här. Vad trött jag är på dem. Jag tappar nästan andan. Ingenting händer! Det är ju för jävligt. Där har vi det, och så håller du på så här i 6-7 minuter. Det är ett långt klipp där. Ganska kul för att titta. Vad tyckte ni? Du var inte jätteroad, märkte jag. Nej.
Jag kommer tänka på, har ni sett, det är säkert jättegammalt, men har ni sett det när de har gjort, de har tagit såna där liksom orientaliska artister och så, de har lagt in svensk text hatten under. Hatten är din. Ja, just det. Hatten är din. Och ansiktsburk. Ja, ansiktsburk. Det jag kommer tänka på det, bara, det får mig fullständigt att gå i mål. Jag tycker det är så jävla roligt. Ja, innan vi vandrar över till tvångsfrågan som vi tycker är, som ska bli särskilt spännande idag eftersom David är med oss och Britta som ju alltid levererar, så vill jag dela med mig av en person. Och det här tänker jag också på dig ibland, Johan, med mimik och sådär. Du använder ju en subtil typ av mimik. Den här mannen har valt att, mima till klassisk musik på nätet. Det här är då en ung man som tolkar Paganini på ett sätt som jag tycker är... Jag tycker han är fantastisk. Varsågod. Där har vi det. Jag tycker han är ett geni. Men, inte du David, Britta, Johan? Ja, nej men det är kul. Ja, jättekul tycker jag. Verkligen. Verkligen. Ja, okej, okay, då så. Då, det var, Alex knäppa klipp alltså. Jag ville bara ha ett finger i samtidsröven. Dags för tvångsfrågan. Ja. Som ju går ut på att Britta och David ställer en fråga som är lite mer generande att ställa till dig än vanligt. Du har inte så mycket att oroa för dock, därför att det brukar bara bli rätt platt trams ändå. Mm. Men, ska vi börja med David? Mm. Ja, alltså jag har ju haft 2 veckor på mig att fundera på det här, men har valt att inte göra det och brukar någon gång i programmet börja spåna lite. Och jag brukar ofta bara komma fram till en slags uppbyggnad och sen inte veta vad själva frågan ska vara. Och, men det jag tänkte på nu var att jag skulle säga så här, skådespeleri består ju, säger många, till 90% av att bara inte börja skratta. Och sen så skulle jag fråga om det har hänt någon gång kanske. För det roliga var att det där folk säger säkert inte så, det hittar jag på bara. Men det skulle ju kunna vara så att man inte, att försöka att inte skratta. Men när det händer... Sorry, vi måste bryta där. För att jag vet inte om du vill svara... Vad var frågan? Nej, men jag reagerar också på det påståendet att skådespeleri alltså går ut på att inte skratta. Vadå? För det hittar jag på nu bara. Aha. Så det är ingen som säger det. Det behöver inte bli arg. Tack David Sundin. Britta då, dags för din tvångsfråga. vad vill du fråga Johan Rabius? Förlåt, jag måste bara hämta mig från Davids spetsiga fråga. Jo, men jag tänkte så här, Alex var lite inne på stök på Dramaten och liksom man hör om så här. Och jag kollade lite och jag hittade en Flashback-tråd om dig. Känner du till Flashback? Ja, Flashback, ja, just det, ja, det vet jag. Och då så ja, men då och då hittade jag det var så ganska mycket obehagligt elakt. Ja, det är ja. Lågvatten. Ja, men det är liksom det är osensurerat. Det är väl det som är grejen. Och säkert massa som inte är sant. Och då var det massa smaskigt. Det var bland annat någon som berättade att du hade varit sur inne på hans telefonaffär och varit arg för att du inte kunde synka telefonen med datorn. Det var Nokia 99. Ja. Men hur som helst, frågan är så här, det stod att Börje Ahlstedt har tagit upp i sin självbiografi att han faktiskt till och med liksom vägrar vara med i där du är. Stämmer det och vad... Och det står... Men då står det här i en bok. Det gör mig för gott i möja. Och frågan är... Frågan är så här, är du... Så, ja, var kommer det ifrån? Stämmer det? Med Börje? Ja. Är ni ovänner? Nej, Börje. Vi är jättevänner. Nej. Var det kommer ifrån? Ja. Nej, men Börje ville sälja sin bok, tror jag. Och han var tvungen att skapa lite liksom spänning kring det där och skapa lite media och allt vad det var. Så att han... Alltså jag träffade honom, tror jag, en vecka innan och då omfamnade han mig och förklarade att jag är ett geni och att vi måste jobba ihop snart igen. Och så. Och sen men kom det här. Blir inte besviken på honom när han gör sådär? Alltså du verkar ändå vara väldigt inkonsekvent av honom. Vad sa du? Det var märkligt beteende av honom. Ja. Nej, men jag kan inte ta det på allvar. Alltså, det där är ju bara... Men förlåt mig. Att han Johan, har klass... Vad sa du? Han har ändå gjort det här. Han har ändå skrivit det här i en bok som kommer att leva vidare i bokhyllor. Och även om han inte menar det så har han ändå gjort det. Nu vill inte jag skapa en bråk här. Det vore ju kul att göra det för sig. Men du måste ändå inte bara skratta åt det. Du måste väl ändå undra varför kommer det här sig? Varför har han gjort så här?
Nej, men jag tror inte han tycker illa om mig. Jag tror inte det. Men jag tror att han är lite förvirrad kanske. Och att han vill skapa en massa media kring det här. Det var inte bara jag som han gjorde refs och rättar ting med. Jag har inte lärt mig. Blev du inte arg någon gång? Nej. Jag vet att han älskar mig på sitt sätt. Jag kan inte liksom... Din kärlek till honom är intakt ändå? Absolut. Kärlek är väl kanske inte precis det rätt adekvata. Men jag tycker att han kan vara väldigt... Han är en jävla... Många gånger väldigt begåvad på scen, tycker jag. Ja, absolut. Okay, för fan, han har gjort det där du beundrar honom. Jag förstår. Ja, vi behöver inte ta det vidare. Kärlek vet jag inte. Nej, jag förstår. Om det är liksom grund... Bra, tycker jag. Bra. Förstår du hur jag menar? Jag förstår verkligen vad du menar. Nu gör vi det. Tack Johan för att du var med i Showmorgon. Det var väldigt kul att ha dig här. Kom tillbaka, det vore kul. Är det klart? Nu är vi färdiga. Det gick fort, va? Ja, det får jag säga. Du hinner öva på dina repliker. Tack Britta och tack David. Tack. Nästa vecka så har vi... Vem har vi i studion? Jag har helt glömt bort det. Arje Snickare kommer hit. Det är högt och lågt, får man säga. Så är det i Showmatchup. Det är ingen som du vet om det är. En snickare som är arg ofta. Det blir kul. Dåligt humör. Vi finns också på Twitter, Showmatchup. Och vi finns på mail om du vill oss någonting. Showmatchup@aftonbladet.se. Vi ses. Hej!